för att på plats kunna återkalla hans ande till jorden. OTO, Ordo Templi Orientis, kallar sig inte satanister utan crowleyaner, och de studerar Aleister Crowley och hans tankar om magi. Aleister Crowley dog 1947 och gav under sin livstid ut ett flertal böcker, och han brukar räknas som den kanske största inspirationskällan för de flesta som är intresserade av mörkermagi. Oavsett om de sen vill kalla sig mörkermagiker, okultister eller satanister. Erik Rodenborg är vid Stockholms universitet och håller på med en avhandling om just Aleister Crowley, som man ser som en av nycklarna in i dagens satanism. Aleister Crowley är på många sätt, vågar han säga det som många av de ledande satanisterna idag inte vågar säga. De ledande satanisterna idag lever i ett annat klimat och de är väldigt försiktiga. Och de antingen nu det är alltså genuint eller taktiskt. Crowley är inte taktisk. Han kan säga saker som, ja, helt fruktansvärda saker som helst. Han saknade hämningar. På något sätt avslöjas satanismen väldigt bra genom studier av Crowley. Den här Aleister Crowley är en speciell typ. Jo, det är han väl. Väldigt misstolkad. Många gånger så kallas han just för satanist och svartmagiker. Och han var vare sig eller. Om en människa öppet gång på gång på gång till exempel uppmanar till rituella våldtäkter, sexmord, barnoffer, narkotikamissbruk och så vidare, vilket man kan hitta sida upp och sida ner i Crowleys skrifter. Hur ska man då kunna förtala honom? Jag förstår inte hur det skulle kunna vara möjligt. Det är absurd tanke att det skulle slaktas barn. Ett barn är en förening av en spermie och ett ägg som har grott i 9 månader. Där har man ett barn. Men vad som åsyftas är snarare perioden 9 månader och en stund före. Det finns en massa texter där man försöker förklara att det här är omskrivningar och att det egentligen till exempel skulle betyda att barnoffer är en synonym för onani. Men eftersom det inte finns något belägg för det hos Crowley så är det rena spekulationer. Och även om det nu vore sant så är det ju intressant inte vad Crowley tänkte innerst inne, utan det faktum att han i böcker som spritts under hela 1900-talet uppmanar människor att offra barn. Va? Det är omöjligt att i texten kunna komma fram till att det egentligen handlar om något annat. Det är helt omöjligt. Vi har alltså idag till exempel en tidning som heter Fenris Wolf som både sprider LaVeys och Crowleys idéer igen, och andra satanister, internationella satanister, idéer i en blandning då. Vi har då den här Dragon Rouge i Stockholm vars karaktär väl ännu är lite oklar, men de tar ju impulser från alltså Crowley, LaVey, Aquino, alltså ledaren för Temple of Set och andra organisationer. Så vi håller just på att få in hela den internationella satanismen i Sverige. Ser du det som en fara, eller hur ser du på allt sammans? Du som studerar på närmare håll. Jag ser det som en fara, ja. Varför? Alltså, det finns många religiösa rörelser som man i och för sig kan se som destruktiva, men jag tycker att det finns någon sorts skiljeline när man bildar religiösa grupper som öppet säger att vi dyrkar ondskan, vi dyrkar Satan, vi dyrkar djävulen, och som på något sätt idealiserar och gudomligt motiverar alla de egenskaper som traditionella religioner fördömer, va? Egoism, grymhet, hänsynslöshet etc. Va? Nej, vi vill ju då ha att det skulle vara ett rent ont dop, och att han skulle bli då invig på typ den svarta sidan, om man säger så, tills han blir äldre, för att det får han välja själv sen. Det är ingenting jag kommer tvinga han att bli. I och för sig, det är klart man vill att han ska bli satanist, va? Men det får han välja själv. Förstår du att det är ganska upprörande? Jag vet inte. Barn står för mig på något sätt för oskuld. Jag kan ju förstå att folk blir upprörda över det här, men jag tycker ändå inte det är så farligt som det verkar, eftersom att det har inte hänt någonting med honom, och han kommer ha en normal uppväxt med lite muskoföräldrar, om man säger så. Satanism är naturligtvis väl värd att ta på allvar, precis som alla andra religiösa företeelser är det. Det du menar med satanism är egentligen de som dyrkar Satan som en ond kraft. Är det så?
så är det klart att det är en ideologi som är nära förbunden med fascism och nazism och antisemitism och är därför farlig naturligtvis och väl värd att ta på allvar. Och man finner också att många av de företrädare som finns idag för någon form av satanism också dyrkar nazisterna som en slags arketypiskt mönster av ondskan vid makten, som ett riktigt mäktigt imperium och där man gärna kan ha en massa nasseparifenalia för att det ger kickar och det känns en stark onddragning för det, och det är naturligtvis farligt. Men samtidigt så är satanismen alldeles för individcentrerad. De klarar inte av att samarbeta någonting. Var och en ska bestämma. De kommer inte kunna, så att säga, hota någon på något större allvar. Och många som dras in i de här kretsarna är på något sätt också mer eller mindre förvirrade medelklassungar som egentligen inte menar så illa, men är ganska uttråkade och som dras till det sexuella, till makten, till tanken på att man själv ska kunna få precis allt vad man vill, va, utan att möta några hinder. I det ligger i och för sig också en fara naturligtvis, för att människosynen kan vara ganska skrämmande. Att man på något sätt höjer ett stort och starkt uttalat förakt för de svaga, för de förtrampade, för kvinnor, för svarta, för judar och för andra sådana här. Crowley brukar ju säga att du ska göra som du vill, det ska vara lagen. Och det kan man ju naturligtvis anstränga sig för att tolka på ett trevligt sätt. Att min oändliga frihet tar slut där min nästas oändliga frihet tar vid. Men det är ju inte så man tolkar det oftast, utan det är jag ska göra vad jag vill och ingen ska hindra mig. Och om du är dum nog att låta dig förtrycka så får du skylla dig själv och jag spottar på dig och dansar på din grav. Liksom. Men det är också ganska klart att den här typen av anhängare eller rörelser inte vinner några större anhängarmassor. Drömmen är ju liksom att man ska få bara en stark ras, om man ska säga, då, som står kvar. Och sen ska Satan ta över. Och svaghet som jag anser det är att behöva tänka på andra personer än sig själv. Då tycker jag att då visar man tecken på svaghet, för då blir man sårbar lättare. Till exempel en kristen person engagerar sig i sånt som händer annars i omvärlden liksom. Det skiter jag fullständigt i om någon typ blir mördad på gatan. Det skiter vi i liksom. Jag känner inte den personen. Och då liksom, då blir de ledsna och sorgsna. Så då blir de sårbara på det sättet. Jag bryr mig inte om det liksom. Jag bara går rakt fram och tänker på mig själv. Minns ni när man var liten och ställde frågor till anden i glaset? Nu har det gått några år och det finns säkert de som fortfarande leker anden i glaset. Men också de som menar att man istället kan tala med andarna direkt. Vi förklarar denna ceremoni öppnad i makterna, Klippot och den röda drakens namn. Vi anropar den röda draken, det forna Atlantis herre, du som vilar oceanernas avgrunder. Djupet av våran själ. De här mörka sidorna, de fördolda sidorna hos människan har demoniserats, fått en sorts djävulsstämpel på grund av att människan var rätt rädd för de fördolda sidorna av sig själv. Men det är de sidorna som vi är intresserade av att undersöka för att se vilka krafter som vi där genom kan frammana hos oss själva. Thomas Karlsson är 23 år och läser idéhistoria vid Stockholms universitet. På fritiden leder han Dragon Rouge, en förening för okkultister och mörkmagiker. Okkultism brukar man använda som ett slags samlingsnamn för tankar om att det bortom verkligheten finns krafter som människan kan komma i kontakt med och utnyttja. Både ljusa och mörka. Men Thomas, han intresserar sig enbart för de mörka krafterna. Något som han menar finns dels inuti människan, sidor som vi av en eller annan anledning valt att blunda för. Eller i form av väsen, demoner runt omkring oss. Krafter som man kontaktar via ritualer eller ceremonier. Magin är den gängse definitionen, konsten och vetenskapen att åstadkomma förändringar i enhet med den egna viljan eller den sanna viljan.
Och då blir varje handling